Hur tar du? Tja! Tja! Nyckel här inne. Ja, det är bra! Ska jag hjälpa dig eller? Nej, det är bra! Det är bra! Det gick jättebra! Jag har precis kört då. Snabb fråga. Quick shiften på den här. Är det så att... Ja. Quick shiften på den, F900R. Måste man släppa gasen för att skifta eller? Det går inte. Nej, för just i den här så måste jag faktiskt släppa gasen för att skifta. Ja, men den har ingen quick shift i den här. Jo, den har den. Ja, den här har ju den. Vad då? Visa mig. Jaha, så den hade inte det? Nej. Okay, fast det gick ändå liksom. Ja, då har du steppgasen. Ja. Ja, då får du okay. Funka det. All right, då trodde jag att det hade, för det finns ju en som hade det. Ja, det stämmer. Man kan utrusta dem med quick shift. Ah, okej. Okay. Sorry. Ja, det är ingen fan. Kolla här som är så här. Nej, men jag trodde att det var den extra utrustade. Det sitter en sån här. Jo, jag vet. Jag vet. Ja, det är lite mer spartanskt den där. Ja. Vad hjälpa honom. Ja, absolut, absolut. Annars var den alltså riktigt fin. Ska du köra den här nu? Nej du. Nej, jag tänkte inget skitshit på den här heller. Ja, den går telepatiskt kanske. Ja, kanske. Den var ju fin den där. Lite glidermodell, men den här var ju riktigt bra. Ja, det är ganska nimble, lagom storlek. Jätteagil. Ja, agil ordet. Ja, mycket agil. Jag vill använda för att beskriva den. Riktigt bra och alltså ljudet. De har lyckats att få parallellt som V, det är helt sjukt. Man har V-vaxen på 70. Istället för att det är 180. Så 270, ja. Jag har kollat. Nej, men den är riktigt fin. Jag försökte boka faktiskt via er sida, en sån här provkörning. Men det hände ju. Jag får inget svar tillbaka. Jag jobbar.